Kära lyssnare, varmt välkomna till en AI till kaffet. Jag heter Marcus Veiland och idag är det ett litet jubileum för vi är på det 20 avsnittet. Och vi har ju sett, vilket vi är väldigt glada för, att antalet lyssnare ökar ganska mycket sedan årsskiftet. Och vi tänker att eh, i det här avsnittet så tar vi en liten paus från alla fantastiska gäster som vi har haft eh, under våren och pratar istället lite grann om min erfarenhet inom AI och om hur det såg ut för 25 år sedan när min AI-resa började. Eh, och idag så har jag med mig min kollega på Savantik, Alexandra. Välkommen hit. Tack så mycket. Och du ska få leda samtalet idag, så man kan säga att jag sitter på andra sidan. Ja, men precis. Och jättekul att vara här och jättekul att ställa lite frågor till dig som omväxling. Och Superkul för våra lyssnare att få lära känna dig lite bättre och höra om din personliga resa genom AI och hur den här podden startades. Men jag tänker att jag börjar med en ganska enkel men också väldigt laddad fråga. Vem är du? Ja, hjälp. Jag, jag brukar säga att jag är en social nörd. För Jag tycker ju om att nörda ner mig djupt i ämnen oavsett om mm. det är att liksom, eh, skruva ihop drönare och programmera dem för att de ska mm. få en autopilot eller odla myror eller vad det än är. Jag har liksom massa sådana här väldigt nördiga hobbys som jag kan ha jättekul med alldeles ensam. Fäftigt. Men jag tycker också att det är jätteroligt att träffa människor och mm. pedagogik och att, att liksom förklara och förstå. Och, och, så här, någon slags social AI-nörd. Vad är det du jobbar med idag? Ja, idag så jobbar jag mycket med utbildning så att Savantik kör ju utbildningar inom AI och mm. jag är ute och föreläser mycket. Jag mm. håller i en kurs för ledare och beslutsfattare i Dagens Industris regi då, där jag pratar om AI, mm. vad man behöver veta som ledare. Mycket fokus på ledare och affärsutvecklare. Mm. Men sen Eh, jobbar ju också med att hitta nya kunder och nya mm. uppdrag för Savantex, att mm. försöka förstå eh, kundernas utmaningar, se finns det någonting som vi skulle kunna hjälpa till med Just. inom AI? Mm. Eh, så att det är ett brett spektrum, alltifrån att utbilda och, mm. Mm. och, och eh, lära känna eh, företag till att gå in lite djupare i vilka utmaningar mm. som finns och hur man löser dem. Intressant. Och det är där du är nu idag. Men så tänker jag, hur väcktes det intresse för AI från, från början och när var det? Ja, det får man nästan gå tillbaka till när jag var jätteliten för att jag, mm. minns, alltså jag har alltid varit intresserad av intelligens mm. och jag tyckte att eh, det mest spännande att få vara med om det måste vara att få vara där när utomjordingarna hittar wow. oss och säger hej. Liksom. <laughs> och Att kunna få prata med en utomjordisk, en, en annan intelligens som fungerar på ett helt annat sätt. Mm. Så att den fascinationen har väl funnits hela tiden. Sen när jag blev mm. lite större och kände att det är nog inte så väldigt troligt att vi kommer att träffa några utomjordingar Nej. så ja, men då blev jag intresserad av dels andra kulturer och hur tänker mm. man i andra kulturer men också mm. hur ja, får vara där och säga hej till den första AI. Och vad är en AI? Ja, artificiell intelligens är ju ett begrepp som har funnits sedan 50-talet mm. och jag tror att eh, det definierades som the, the science and engineering of making machines intelligent. Mm. Och det är fortfarande en ganska bra definition tycker jag. Mm. Alltså att hur får man en maskin att bli intelligent och det handlar dels om vetenskap och vetenska alltså mm. att använda den vetenskapliga metoden, att utgå mm. från data och så vidare. Mm. Men också om eh, väldigt mycket ingenjörsarbete, att få det här mm. att fungera i praktiken. Just det. Och hur gör man det? Får det tungare i praktiken? Ja, det är ju om man, om man tänker sig när vi är ute och jobbar med våra kunder så där och, och bygger AI-lösningar så är det ju väldigt viktigt att komma ihåg att det enda vi kommer med är en verktygslåda med, mm. med ett gäng olika verktyg och en viss metodik i hur man kan arbeta för att, för att hitta lösningar. Men, Just det. Eh, men väldigt stor del av lösningen ligger hos kunden och i, mm. i deras förståelse av kontexten. Just det. Och det här är väl en trend överhuvudtaget att förut så kanske det räckte att vara bara duktig på AI men mm. det blir viktigare och viktigare att också ha en specialitet till exempel att vara duktig på finansiella system Just. eller, eller uh, vara specialist på avlopp till exempel yeah. samtidigt som man är data scientist. Exakt. Och när ni är ute hos kund och um, har till exempel uppstartsmöte eller ska Ja, inledning kontakt med en kund. Hur upplever ni att de, eller vart upplever ni att de befinner sig på sin AI-resa? Är det väldigt många som är kunniga och vet vad de vill åstadkomma? Ja, väldigt mm. olika. Ja. Alltså, så att, eh, vissa har ju eh, ingen aning om egentligen vad den här tekniken kan göra. Nej. Otroligt många idag känner ju till ChatGPT, nästan alla har ju testat det. Liksom. Så då Exakt. har man en uppfattning om att det är det som är AI. Mm. Men om man tittar på vilka projekt som har högst ROI och var man, var man får mest, eh, alltså realiserar störst besparing eller störst vinst Just det. så är ju det oftare i de här traditionella maskininlärningsprojekten. Mm. Vad menar du med maskininlärning? Maskininlärning är den tekniken som oftast använder och ligger bakom de här AI-systemen där man hittar mm. mönster i data. Man tränar upp ett system eh, utifrån mönster i historiska data. Just det. det är därför vi känner oss förföljda av våra telefoner idag. <laughs> <laughs> Precis, de letar i våra historiska data och försöker hitta mönster för att rekommendera oss ny content. Just det. Har du byggt några eh, system med hjälp av AI eller maskinen Ja, jag började 1998 när jag gick på matematikgymnasiet och byggde mitt första system. Och det eh, var ju ett väldigt enkelt eh, system som skulle försöka lösa jättelätta mattetal. Så att man så matade in exempel då. Och återigen, mm. de här data som den, den tränas ifrån, så alltså 7 plus 7 och sen så talar man om att facit är 14 mm. och 9 plus 5 och facit är 14 igen och wow. 3 plus 6 och facit är 9 och så jag vissa, undanhöll jag vissa exempel så att den hade aldrig sett, sett eh, 5 plus 4 till exempel. Mm. Och då när jag sen testade det, när jag hade tränat den på alla de här exemplen mm. och jag stoppade in vad är 5 plus 4 och mm. den svarade liksom 9,01 kanske eller ja. någonting sånt där. Då var det så här, wow, jag har fått det här att funka, ja. där det här är som helst. Ja. Så där började ju min resa någonstans. Sen, eh, min eh, bror byggde mycket dataspel och jag mm. byggde mycket AI i de spelen, så att liksom försöka få eh, en AI som kunde, som kunde spela det där spelet. Då. Mm. Och det här fortsatte sen när jag började på, på KTH också. Vi byggde liksom en massa sådana saker. Så han byggde bilspel till exempel och då försökte jag bygga en AI som kunde köra de där bilarna och mm. samla in data på hur körde han eh, när han det. körde och se om jag kunde träna upp en algoritm liksom, som, som, eh, som kunde göra det här. Mm, vad häftigt. Eh, sen. Evolution var ju någonting som jag tyckte var väldigt spännande och kul och fortfarande ja. tycker det är intressant. Ja, verkligen. Så att jag programmerade små skalbaggar som ah. hade ett, en liten AI som styrde hur de ville bete sig och hur de letade mat och sånt. Och så wow. provade jag att ge de här skalbaggarna mindre mat och se vad händer med beteendena och vad Visst. händer mellan generationer. Wow. Um. Kan du hjälpa mig förstå det här landskapet? När du säger att du byggde skalbaggar, i vilket miljö liksom? Ja, miljö nej, men här satt jag är ju och programmerade på den tiden så undrar om inte jag faktiskt byggde de där skalbaggarna i Java till och med. Ja, okay. Så att inte de programmeringsspråk som är så vanliga nu. Nu är det ju väldigt mycket Python till exempel. Just men då det. skrev jag sånt program eh, och eh, gjorde en väldigt enkelt grafiskt gränssnitt där man kunde se de här springa runt på skärmen, liksom de här små skalbaggarna och äta ja. och lägga ägg och föröka sig och äta upp varandras ägg och äta upp varandras mat och, och så kunde man se över generationer då, vad som hände. Och vad tänkte du då var syftet med de här? Det här du var ju bara lek, bara le ja. Ja, det här var ju bara för att förstå det som kallas för genetiska algoritmer och så. Men en del var ju skoluppgifter också. Vi hade ju till exempel en, en teknik som heter KHN-nätverk som jag tror inte används alls längre, men Nej. en slags eh, vad heter det? nätverk som eh, kunde lära sig att känna igen handstil till exempel. Och Jag tror mm. att det här användes på eh, posten på den tiden för att känna igen postnummer. Wow. Eh, för att kunna sortera eh, rätt och sådär. Men jag mm. experimenterade med de här och provade till exempel bara stoppa in brus och se vad händer då? Just det. Och då eller inte ge den input alls. Och då kunde man få de här att drömma om bokstäver. Så man kunde se liksom ja. olika bokstäver som smälte in i varandra och man kunde få en, en bild av vad har den för, för tankar om vad bokstäver är. Liksom, på något det är roligt när man säger tankar, för ja. där snackar vi gränslandet mellan maskin och, och människa. Det är så otroligt det var häftigt att du för så många år sedan var ändå Ja, sen är det ju, man ska inte lura sig själv heller, men ibland, mm. ibland kan det bli så. Det är lite samma sak med de här systemen som försökte lära sig att förstå tal. Ja. Att när de börjar, om de får en text och ska de läsa upp texten, mm. så bubblar de på ungefär som bebisar gör. Liksom att så här, när man börjar lära sig prata, så att att hitta Det är lätt ett. att tillskriva det att okej, okay, det här är en AI-bebis, men det ja. är fortfarande bara liksom matematik och, och ja, det eh, är programmering. Det är Vad intressant. Och Du gick ut då 2004 skolan. Ja, Hur precis. såg stämningen kring AI ut då? Det var ju, jag var ju otroligt optimistisk. Mm. Jag hade ju gjort en del kul grejer på, på KTH där, bland annat när jag började på KTH 99 så var det en stor eh, tävling i Sverige mm. som flyttade från land till land som heter RoboCup där man hade liksom robotar som spelade fotboll. Det känner jag igen. Uh -huh. De hade ju ett mål då att till 2050 så ska det finnas mm. mänskliga robotar som kan besegra eh, världsmästarna i fotboll. Liksom. Oj, det är inte långt ifrån där vi är. Nu. Nej, men vi närmar oss uh -huh. och samtidigt så om man tittar på mm. vad som händer med Boston Dynamics och uh -huh. de robotar som kommer så kanske det är inte är helt omöjligt att vi kommer mm. att vara där. Liksom. Det, det känns spännande. Verkligen. Uh men så det där gjorde att det fanns en stor optimism. Jag hade byggt, mm. varit med i en, en tävling på KTH där vi byggde sådana här robotar och de vann. Mm. Och sen eh, 2004 2005 så hölls de här DARPA Grand Challenge där mm. eh, försvarsministeriet i USA gick ut till entreprenörer och eh, universitet och sa mm. att vi vill att ni kör eh, den här sträckan mellan Kalifornien och Nevada någonstans i, i, ute i öknen, mm. ungefär det var 130 miles, så typ 200 kilometer okay. eh, med autonoma fordon då, i öknen och det var lite mm. svårt terräng och sådär. 2004 så var det inget lag som klarade att komma igenom, men 2005 mm. så tror jag det var fem lag som kom fram och det som var snabbast tog i fem, sex timmar, någonting sånt där. Okej, okay. en väldigt stor skillnad på ett år. Ja, så det hände ja. väldigt mycket ja. och man kände, jag kände så ja ah, men självkörande fordon, det kommer nog snart ja, liksom. Ja, exakt. Så att jag har väl varit lite frustrerad 20 år kan man säga, så jag har <laughs> ja. väntat på att det, det, vi skulle komma fram dit där vi är idag då. Just det. Och jag hade ju min egen AI-startup då tillsammans med några andra studenter som mm. försökte ta data om kunder för att eh, sen hitta så här, vilka kunder har mycket gemensamt mm. för att man skulle kunna göra reklamutskick sen Just till de här det. kunderna. Ja. Så att den här kundgruppen har det här gemensamt och gör, gör ett mm. mail till dem liksom okay. eller ja. någonting sånt. Mm. Och, det, och vi var ju ute och träffade investerare och försökte sälja in det här. Mm. Eh, men det var ganska svårt att få pengar mm. och då hade ju it-bubblan spruckit och så där, Så, att, eh, så att det var väl både optimism men också lite ekonom att ekonomin inte riktigt fanns där för, för startups och sådär och att det var fortfarande såklart många som inte förstod vad det här handlade om. Och det måste ha påverkat utvecklingen väldigt starkt, just att it bubblan sprack. Ja, precis. Mm. Sen så kom väl den nya riktiga boomen tycker jag runt 2012 eller sådär mm. när, när man började se AI-modeller som kunde tolka bilder väldigt effektivt och deep learning slog igenom och allt sånt där. Så att... Just det, och vad innebär deep learning? Deep learning är ju den AI-teknik som ligger bakom de flesta lösningar som vi ser idag, bakom mm. ChatGPT och bakom alla andra stora modeller som, mm. som kommer ut. Och det är baserat på artificiella neuronnät mm. som i sin tur vagt liknar hur man tror att hjärnan processar information. Mm. Och när man har flera lager i dem då, så kallas det för deep learning. Och det hade man ju gjort redan eh, 98 när jag började, då kallades det för Multi-Layer error back propagation Algorithm. Men mm. man fick inte riktigt det här att funka för jättemånga lager en runt 2012 och, och då fick det också det här begreppet då, deep learning som mm. gjorde att modellerna kunde ta emot otroligt mycket mer data och lära sig mycket mer komplexa samband än vad som hade gått tidigare. Okej, vad, alltså vad häftigt, det låter som ett ämne som vi skulle kunna prata väldigt länge om och jag har tusen frågor, <laughs> följdfrågor. Eh, men jag tänker vilken resa du har haft och vi har ändå bara skrapat på ytan. Och nu sitter du här 20 år senare med en podd om AI. Kan du berätta lite om hur idén för podden kom upp och varför den startades och hur det känns så här långt? Berätta lite hur det Precis. Hur det jag eh, träffar ju väldigt mycket intressanta människor i mitt jobb och mm. jag tycker det är en av de roligaste delarna av jobbet just att få inte minst i kundmötena eller när man pratar med olika företag och förstår vad deras utmaningar är och vad de har gjort. Och sådär. Mm. Så att jag kände väl att det här är någonting som fler borde ta del av och, eller skulle kunna vara intresserade av att ta del av. Verkligen. Och sen även rent sådär egoistiskt att jag vill ha ännu mer sådana <laughs> samtal. Jag älskar att sitta ner och få liksom prata djupt om ett ja. ämne. Ja. Och det, det gör vi ju podden. Sen tycker jag att debatten också om AI, den har varit väldigt dominerad av mm. techentreprenörer som pratar med varandra. Jag vill höra andra röster och jag tycker det är superkul att vi har haft en antropolog med, att vi har haft yeah. konstnärer med, att vi har haft en student med, vi liksom mm. att vi försöker belysa det här ämnet ur olika håll. Så att eh, olika vinklar, så att jag hoppas att vi ska kunna eh, utöka det. Mm. Och sen om man ska säga någonting om en vision för podden så tycker jag att det skulle vara jättekul om vi kunde, nu är det här ett samtal mellan mig och en gäst, eller yeah. men, men jag skulle vilja att det här samtalet involverade alla lyssnare också så ja. att vi verkligen fick en aktiv community där vi diskuterar tillsammans de här viktiga frågorna. Det, mm. det är väl en vision och dröm. Det är ett sätt att eh, se hur AI påverkar samhället på riktigt, att komma mm. in på eh, de som lyssnar och få höra deras perspektiv. så. Alltså jag håller med, det här har varit jättehäftigt. Men då rundar vi av det här avsnittet. Tack så mycket, Markus, för att vi fick lära känna dig lite bättre och för att du delar med dig av din AI-resa genom tiderna och din kunskap inom AI också. Det var väldigt spännande att få höra. Tack så mycket. Mm. Eh, jättekul att ha med dig i podden och tack också till alla som har varit med och lyssnat, inte bara idag utan på alla de här 20 avsnitten som vi har fått ut i podden. Vi hoppas att ni vill vara med på nästa 20 avsnitt och nästa 20 efter det och så vidare. För vi har inga planer på att sluta. Under semestern så kommer vi att släppa några kortare avsnitt av den här karaktären och det skulle vara jättekul att få er feedback om det är några särskilda ämnen som ni tycker att vi borde ta upp så gå gärna in på vår Instagram och skriv där till oss så hörs vi helt enkelt. Tack så mycket.